1123, formen S eller sträckan, är lika med eh, hastigheten multiplicerad med tiden beskriver sambandet mellan sträcka, hastighet och tid. Eh, Lös ut tiden T. Det har ni sett säkert sett förut. Vi kallar det SVT. Jag skulle lösa ut T, så jag vill inte ha T. Äh, vidar. Jag vill ha T själv. Så har jag T. Nej, tänk på det. Så vi dividerar det med V istället, båda led. Så att den här blir ett så har jag bara T, eller lika med sträckan, dividerat med hastigheten B. Beräkna tiden om sträckan 175 km. Tiden skulle vi räkna, varför har jag hela tiden Um, tiden är lika med. Sträckan är 175 kilometer Dividerat med 70 kilometer i timmen. Så att t är lika med. Det är det med uh, timme då. 175 dividerar med 70 är 2,5 timmar. 2,5 timmar eller 2 timmar och 30 minuter.